Jag kommer tillbaka lite mer GTA på Next Gen. Idag hänger vi här i Trevors fina femstjärniga lägenhet. Det är ett fint ställe. Undrar hur kul de här snubbarna på Rockstrand och brudarna när de gjorde det här stället och designade huset. De bara, okej, men vi bygger upp ett fint hus liksom. Eller inte en vanlig trailer liksom, bara ett stort rum. Och så fyller vi det med så här massa skit. Jag ser ett fimpar överallt, gamla pizzakartonger. Så typ cigarettfimpar på marken, massa småkryp som klättrar runt, någon Kim Kardashian som hänger på soffan. Så här Ron som bara står här mitt i allt. Det har inte typ så här, var inte Trevors TV trasig eller något sånt också? Jag för mig att den var det. Jo, han hade stort jäkla hål i sig. Kolla på alla gamla så här alkoholglas och allting. Alltså det är ju nice ställe Trevor du bor. Du har verkligen, det har gått bra för dig mannen. Han är verkligen på topp nu efter 10 år efter Michael. Vad vi ska göra då? Jag vet inte. Vi har en massa olika uppdrag, så vi kanske borde gå och köra något av dem. Jag funderar, vi ska börja med att hoppa in i vår avskola by först. Men jag funderar på ifall vi ska snå ett jetplan. För vi fick väl ett meddelande om... Jag ska gå och kolla borta. För bara kan köra dit. Wow, vilken spin där. För vi fick ett meddelande om... Vad var de sa? Man kunde typ såhär stora jetplan, eller inte jetplan, man kunde såhär förvara flygplan, helikoptrar och sånt. Så vi kanske borde gå och göra det borta. Det är på flygfältet, vi snodde det från loss-snubbarna. Hej på dig! Hej då på dig! Så vi kanske... Det är inte helt dum idé att sticka och sno ett jetplan och lämna in det här i garaget. För då har vi alltid ett jetplan bara redo på oss. Planes you purchase from websites or that you land inside will be stored at den här ikonen här. Så vi kan ju bara smocka in ett flygplan här, vadå? Alltså det är ingenting som säger att vi inte kan göra det. Helicopters, okej, man kan landa helikoptrar också där borta på helikopterplattan. Hur funkar det här då? Kan man typ, har vi några planer redo redan? Jag har inga planer. Okej, det sög. Ska kolla, jag tror man har en helikopter man börjar med va? Det står typ såhär TP Industries på det eller någonting. Jag för mig det. Ökan stämmer också, nice. Hello, helikopter? Jag tror man kan trycka på en knapp här för att få fram en. Ja, eller man kanske, en helikopter kanske kommer senare i spelet. Jag vet i alla fall att det finns en Trevor Phillips Industries helikopter. Men jag antar att den kommer... Wow, där borta så plant. Men jag antar att den kommer senare. Ja, det är Stunt Plane Time Trials med Jingy Thingy. Här, kolla. Stunt Plane Time Trials. Vi måste köra det någon gång. Jag har aldrig kört dem i single player. De fanns i multiplayer. Du körde dem för länge sedan. Typ ett halvår sedan. Men vi får se ifall det är samma i single player inte. Men så funderar på det. Vi kanske borde gå och snå ett jetplan. Alltså, det är inte så långt härifrån. Vi är framme. Vi flög förbi basen om dagen. Nu är här ligger basen. Alltså, ska vi göra det då? Ska vi snå ett jetplan och landa skiten? Då känner jag att jag vill byta bil dock. Eller vill vi snå ett jetplan med den här bilen? Jag vet inte, kan man få tag på den igen? Alltså, ifall vi åker in där och en tank spränger, då är den här bilen borta. Då är ni borta för evigt. Så vi tar en annan bil. Vi går och parkerar den här jacken i vårt garage igen. Och så, vi måste köpa lite vapen också. Vi ska passa på att köpa kroppsväst och sånt. Kroppsskydd, se ifall det hjälper någonting. Man kan inte ringa Lester i multiplayer. Det är jobbigt, jag brukar alltid ringa honom när man ska åka till flygplatsen i multiplayer. Eller vet du, man kan inte ringa Lester i singleplayer. För att få be om så här typ saker som att här, ta bort polisen så att man kan göra det i multiplayer, så det är asnice. Ska vi ta Trevors bil då? Den kan ju springa så mycket som helst utan att försvinna. Det kan man göra. Vi tar och parkerar den här jäken här. Vi tar och svänger om den, vi backar in istället. Det är lättare nästa gång vi ska ta ut den. Så där. Perfekt. Det var någon som kommenterade även häromdagen att man kan få plats med två bilar här då. Vi kanske borde smocka in en till bil då. Eller? Hur mycket pengar har vi? Eller så åker vi på en roadtrip hela vägen ner hit till det här stället och köper den här garaget där. För man kan ha 4 bilar i garaget va? Jag tror det är 4 man får plats med. Vi ska kolla om man kan få plats med 2 bilar. Man kunde ju få det i Franklins garage, men det gick ju inte. Det gick ju typ inte att komma in i bilar, så det var jättesvårt. Så här helt ihopklämda liksom. Så vi får se, det där garaget verkar lite större. Det var lite avlångare, så att det kan vara bra. Vi får se ifall det går. Men ska vi sätta, vi behöver inte sätta en waypoint. Det jag dock undrar är hur vi ska göra när vi kommer in dit. Alltså, kolla, vilken kissekatt, vad gullig är det, vad liten. Men det är dock, låt hoppa in i first person, kör lika nära. Men när vi ska köra dit, hur vi ska göra det liksom. Alltså, in i flygplatsen. Vi kan ju bara hoppa över staketet, det funkar alltid. Men, tanks och alla dem, hur gör man med dem? Jag vet inte hur vi ska överleva när så här 40 stycken tanks kommer efter oss. Jag vet inte hur det funkar även med... Man får ju 5 stjärnor eller vad det är, direkt när man kommer in, tror jag. 5 stjärnor är det, om inte 4. Och hur blir vi av med dem sen? Det är bara att flyga bort. Men kommer vi få så här missiler och sånt efter oss? För det vore asjobbigt! Det är de som alltid dödar mig. Tanksen klarar man sig, men det är alltid missilerna. Det är de som kommer och bara skjuter upp en eller något jetplan flyger upp efter en.
Det är det som är det jobbiga, att vi får kolla för vi lyckas överleva från att bli nedskjutna av det. Wow! Hej! Det är så coolt med djur i singleplayer. Vi hade en fotoutmaning också, kan vi... Vi kan inte byta gubbe, de ligger fortfarande lågt efter de rånade juvelbutiken. Men vi fick en fotoutmaning från Franklin, någon som smsade att har du fotat några djur på sistone liksom, här finns en utmaning. Ja, vi körde aldrig den, jag hann inte ha upptagit med heistet, men vi får ta köra sen när vi nästa gång vi har tillgång till Franklin. Men jag vet inte, jag tycker det är så kul att köra ut som Trevor. Alltså det är så nice här uppe i Sanders Wars, jag älskar här uppe. Jag skulle egentligen behöva inte ens åka ner liksom, bara fortsätta köra galna uppdrag uppe för Trevor. Jag tror det var Wade, han lokaliserade väl Michael och skulle kolla för att han hittade honom. Han hade någon kusin eller något som bodde nere i Los Santos, vi får sticka dit sen. Hoppas att han lyckas hitta dem dock. Han bytte ju namn, han hette ju Michael Townley förr, men nu vet han ju det sant efternamn, så att det är lite svårare att hitta, men får se ifall det går. Det går, spoiler alert, jag spelar spelet om man hittar honom, bara så att ni vet. Jag kommer inte ihåg mycket från det här spelet på femman när jag körde för ett år sedan, men jag vet definitivt att man hittar Michael, så mycket vet jag. Det är så här rätt obvious. Jag undrar vad det är, just det ja. Det är någon som pratar på radion. Men multi, alltså i singleplayer, då behöver man inte hoppa över staketet va? Jag aldrig, alltså jag har typ varit, det var jättelänge sedan jag snodde flygplan i singleplayer, alltså jetplan. Oh my god, jag är så ledsen! Jag såg inte honom, jag tror jag precis körde över en hjort. Förlåt mig kompis! Jag kanske borde gå tillbaka till en begravning åt honom, jag vet inte. Kör över de här bara när vi ändå håller på, varsågod. Alltså vi körde ändå över en hjort, kan ju lika gärna bara höja ribban och köra över lite hikers ändå. Men jag tror inte man behöver hoppa över staketet för sig, eller? Vi måste köra på motorvägen också, vi får köra upp här. Wow, kolla hur annorlunda stället ser ut på singleplayer, helt galet. Nej, inte för långt! Uff, nice. Okej. Han hade en tow truck! Vad häftigt! Varför gör vi inte så att vi tar en snabbare bil då? Jag såg en Audi Rotta köra förbi. Här. Vad är det för något? Åh, perfekt, det är elbilen. Ja, elbilen! Den är asbra acceleration. Hello kompisen, hur mår du? Ska bara låna din bil lite, för jag bara slår dig rätt i nyllet först. Tack så mycket. Perfekt. Kör inte in i mig, t-bona inte mig, tack. Skyrre. Kolla hur snabb den här bilen är, accelerationen är helt galen. Så helt knäpptyst också. Det är ashäftigt, jag älskar den här bilen. Den är rätt billig i multiplayer också, för ni har precis börjat spela spelet. Köp en sån här, de är skitbilliga. Ni kommer inte ha någon chans mot så här Bugatti Veyron på raksträckor, men ifall ni kör så här in i stan kommer ni definitivt kunna fly från dem. Okej, okay, vi gör så här och vi kör bara gamla hedliga. Hur många stjärnor får vi? Vi fick 4, okej, okay, det funkar. Vilket jetplan ska vi ta då? Vi köpte inte vapen! Jag glömde köpa vapen! Åh nej, det här, this is not too good. Åh, ska vi ta det här planet? Nej, vi gör inte det. Vi tar det här planet här i hangaren. Säg inte att det spawnar inte, åh nej, jag är så körd, det här är, kolla hur många titans det är, varför är det så många titans? Jetplanet, de spawnar här också. Nej, varför är jag jetplan här? Hallå? Jag såg ett jetplan som håller på att köra på runwayn, ska vi gå och sno det, bara blocka av honom? Jag vet inte, det här är katastrof, vad håller vi på med? Plan? De står där borta i de här. Här, jag ser det här. Nej, jag har backat in baklänges. What the? Ah! Nej, jag kommer dö. Jag är så död. Ah! Nej, jag vill inte dö. Jag blundar, jag kommer dö. Jag vet att jag kommer, jag hör explosionerna. Nu blundar jag inte längre. Där dog jag. Det var inte ens när. Så slog jag huvudet i taket. Det var det värsta. Inte att jag dog, utan jag slog huvudet i taket. Såg ut att göra asont. Så där gick inte så bra. Så mycket kan vi konstatera. Jag tror vi... behöver ha mer tur att hitta ett jetplan. Alltså jag såg ett jetplan innan. Jag tror det var det jetplanen som vi tog. Det höll på att taxi in i körde in där under den här lilla hangaren där. Men varför stod det ingen jetplan i den stora hangaren? Varför var det inga andra jetplan? Det var ett plan på hela fältet. Nej snälla. Nej, säg inte att vi är. Nej, säg inte att det där är Mount Chiliad. Jo det är det. Nej, vi är mitt ute ingenstans. Och jag har ingen bil. Vi kan köpa något här, ska vi göra det? Vad är det man kan köpa här? The Bay Bar, nej. Jag vill köpa Bay Bar, det är ett avskrivet namn. Ska vi köpa Bay Bar? Här. The Hen House, det låter ju som Bar Nightclub, låter ju som så här strippklubb eller något. 80 000 kostar, då får man en, alltså 900 spänn i veckan.
Det är inte så jättemycket för att vara ärlig faktiskt. 80 000, vi har 100, 140 något hade vi. Och man får 900 spänn i månaden. Alltså, det, eller i veckan. Det är väl helt okej. Men nej tack, vi skiter i den. Vi struntar att köpa den. Vi ska kolla för att det finns lite vapen innan jag ska ge mig ut på min grymma färd mot flygbasen. Vi ska få det här planet. Alltså, det är bara inget snack om saker. Vi måste få tag på det. Jag vet inte hur vi ska lyckas dock. Det gäller bara tur med att de spanar alltså. Jag vet inte, jag tror det är det som handlar om. Och att det inte kommer en tank. Eller så snor vi en tank, pajar alla tanks, dödar varenda jäkel inne på flygbasen och sen tar vi ett jetplan. Det kanske funkar det med. Hello, kan inte få där. Carbine, varför vi har den redan? Varför vill jag köpa mer vapen då? Så köpa. Vi har inte heavy sniper, den är asgrym. Okej, railgun. Just det, det är ett av de DLC-vapnena som är nya till vad heter det? Till GTA på Next Gen. Det är inte DLC-vapen, det är ett nytt vapen. Den skjuter så här, tänk dig en raketkastare, fast den skjuter inte raketer utan den skjuter explosiva typ skott som bara spränger bilar på ett skott. Den verkar ashäftig. Alltså det är verkligen som en RPG, fast det tar typ så en millisekund innan man dödar sitt mål. Alltså raketer måste inte färdas över hela banan liksom. Okej, men då har vi väl typ allt vi behöver. Vi har en, ja, vi har 800 skott. Okej, det duger. Det duger ifall vi skulle stötta på någon jäkel så vi inte bara pickar doll. Jag tar den här trucken. Jag vill ha den här trucken. Mannen! Jag vill köra truck. Jag vill ha truckchaufför på vägen dit. Snälla. Tack så mycket. Jag kallar dig Bengt. Tack Bengt. Det är dags. Vi ska hoppa in här. Genom militärbasen. Över stängslet med en truck. Eller där är det en långtradare? Nej, det är det inte va? En långtradare har två vagnar. Det här är ju bara en stor truck, eller? Jag vet inte, jag har inte så här studerat truckonologi eller något, men jag tror inte det är någon trådare. Men vi ska hoppa över det här stängslet i alla fall. Kom igen, du vet att du är perfekt. Så snyggt, kolla på mig. Jag dansar lite. Jag tror jag sitter fast. Det positiva med det här i alla fall är att vi inte har några poliser efter oss. Det kan vi i alla fall ta ur den här situationen. Så att vi kan sitta här tills vi dör och tänka på vårt misstag vi precis gjorde. Jaha, vad gör man nu då? Jag kan inte flippa den. Ja, det. Hallå, hjälp mig! Hallå poliser! Militär snubbar! Jag kan inte, okej då. Det. Någon annan gång. Det var så nära, så det snyggt det var när jag stod där och dansade lite ovanför den. Det var schysst. Där är en buzzard, vi kanske ska ta en sån och nöja oss. Har ni märkt att vi har fått polis efter oss än? Har det buggat sig? Hur nice vore inte det? Ifall det buggar sig så att vi slipper få... Okej. Men ska vi ta en buzzard och nöja oss med den då? Det kanske är bättre än ett jetplan faktiskt. För jetplan är så svårt att... Alltså det är så svårt att ifall man ska så här, följa efter och göra något uppdrag liksom. Då är det mycket svårare med ett jetplan, för då kan man... Det är så, här, så långt ifrån missionområdet för att få nästa skott in. Med en buzzard så kan man bara följa efter kompisar man ska skydda något. Kom igen upp! Jaha. Det gick inte så jättebra. Alltså det var ju inte helt tokigt. Men jag måste rensa lite mer. Vi ska ge ett till försök på helikopeten. Vi struntar i ett plan. Vi får ta någon annan gång när jag är mycket coolare. Jag vet inte varför. Jag vet inte. Alltså jag är jättedålig på små jetplan. Jag är verkligen helt värdelös. Jag är helt värdelös på att göra det. Jag har bara turen att alltid bli dödad. Det är min specialitet liksom. Alltid bli skjuten i nillet. Nu det gäller tredje försöket gilt. Jag vet inte vad jag ska göra för skillnad den här gången. Jag ska testa, för förra gången så sprang vi mot helikoptern. Så det vi ska göra den här gången, vi ska inte springa till helikoptern. Och vi ska, nice, vi hoppar ut här i tredje personen så ska vi se lite. Och vi ska köra fram och så ska vi rensa lite ifall det är några fiender som skjuter på oss. Säg inte att det inte har spånat någon helikopter. Vart är de ska stå? De ska... Alltså du skojar med mig. Nej men, så är det inga helikopter här? Jaha, då får vi ta ett jetplan istället. På tal om jetplan, hej kompis. Nej, kör inte. Oh my god, jag orkar inte. Alltså det alltså jag vet inte vad jag, alltså min tur. Nej, väl. Ja, okej, här. Det är nu det gäller. Vi kör in här för att bromsa bilen snabbt. Okej, ingen fin i närheten. De kommer, men jag hinner. In i ett planet, Trevor. Skynda dig. Åh nej, de kommer. Nej, jag hör helikopter också. Skynda, alltså pajan rutan. Det var ju dumt.
Åh nej, åh nej. Okej, vi kan. Det gäller bara upp. Det gäller bara att lyfta. Jag blev träffad, va? Det är lugnt, vi klarar det här. Uppe mer. Det gäller bara upp. Jag har ett jetplan efter mig, jag kommer dö. Det är ingen chans att jag överlever med ett jetplan efter mig. Åh nej, kolla på kartan. Kolla på kartan, många fyra. Vart kommer den? Jag hör den. Den låser på, men det kommer ingen. Nu. Jag har ingen kraft i motorn, jag kan inte dyka. Jag håller på, jag flyger bort, grabbar, ser du inte? Jag vill inte. Okej, jag hör det där. Vad var det? Nej. Jag är cool, kompis. Åh nej. Hej, grabbar, var snälla, tack. Ni vill ta tillbaks där. Wow, kolla vad. Den här jätte. Kolla vart jag blev trött. Åh nej, säg inte att det där var min motor av. Nej, jag är nästan där. Jag är nästan här. Kolla, ifall jag kan. Jag kan klara det här. Ifall jag landar här då. Åh nej. Jag har ingen jetplan bakom mig, va? Det här kan gå. Det spelar ingen roll att jetplanet är trasigt. Det är ändå ett jetplan. Alltså jag menar, det är. Har jag landningsstället kvar? Det har jag. Åh nej. Okej, ta lugnt. Motorn av. Vi får bara se. Vi får göra som Pippi Långstrump. Vi får bara segelglida ner liksom. Vi gör som Pippi. Det funkar för henne. Det funkar för oss. Kolla. Jag är bäst. Eller? Är det nu bara kommer hjort och bara förstör allt det? Bara springer hjort på landningsbanan som jag bara kör in i och sprängs. Det skulle inte få. Åh nej, snälla, säg att det fortfarande är energi kvar. Planet mår inte bra, men jag tror jag fortfarande kan ha sista kvar jag behöver för att ta mig in här. Tror jag klarar det? Jag tror definitivt jag klarar det. Jag bara hoppar ut när det är. Jag tar mig jäkla flyghjälmen. Kan du ta över hjälmen, Trevor? Tack så mycket. Är den här sparad nu? Har jag gjort mitt mål? Alltså, har jag lyckats? Planes purchased from website or that you land here will be stored here. Ja, jag landar den här! Spelet, ifall det här inte registreras. Jag ska spara bara för det. Jag ska bara bara vara helt säker. Vi gör en ny sparning till mig. 9 av 15, wow, det finns bara 15 slots. Jag känner alltid att jag kör Skyrim eller Fallout har typ 400 sparfiler. Jag skojar inte, min dator är helt full av sparfiler efter att jag kört Fallout eller Skyrim eller något. Okej. Det där jetplanet står där nu, bara så att du vet spelet. Du har fattat det, va? Nice! Då har vi kommit överens om att det där planet står där och inte ska någonstans. Okej, tack. Okej, då hämtar vi. Det gick bra! 3 försök, jag vet inte, jag kanske klipper bort det andra försöket. Jag dog, det var pinsamt. Det var väldigt pinsamt, jag får se om jag klipper bort eller inte. Men vi klarar 3:e försöket gilt. Varför inte liksom, ni ser, jag är inte bäst på att slå jetplan av min tur. Det är väl hittat ett jetplan borta från alla tanks och allting. Vad händer då? Du kör in i en bil och sprängs. Det är såhär, vad gör man då liksom? Men vi klarade det, vi lever. Vi fick jetplanet, det sprängdes. Alltså ni såg ju när missilen träffade på planet. På toppen av planet, det var svart. Jag vet inte hur jag överlevde. Här framme är något blått. Jag överlevde liksom en träff från en missil. Åh nej, är ni jäkla knarkis eller? Åh nej, är det så här man kan. Nej, men det man kan göra, man kan väl så här, ge dem en skjuts hem. Jag tror man kan skjutsa dem hem och sen så kan man typ ifall man vill så kan man så här, skjutsa dem till värsta så här galna lägret med massor så här nakna personer. Så bara skjutsar man in dem där och de bara tack för er gåva liksom. Och så typ, jag vet inte. Man kan göra det, men jag orkar inte, det är så jäkla långt att köra för att komma dit det ligger. Jag tror det ligger typ här uppe någonstans. Här ligger lägret, va? Eller? Jag tror det här ligger nudistlägret, alltså det är helt galet ställe. Man går in där så är det bara så snoppar överallt, jag skojar inte. Det är bara så här 40 stycken snoppar, alla bara står och skjuter på en. Det är inget kul ställe att vara på, alltså. Ifall man inte gillar snoppar, då kanske det är jättekul att vara där, men annars. Inte det bästa. Hej på dig! Hej då på dig! Tänk vad taskigt, jag älskar den här bilen, bara kör över folk. Vi har ett Strangers and Freaks uppdrag här framme, varför inte liksom? Quick GPS inventory, nej det är lugnt. Hello, alltså jag ser ingenting. Wow, kolla skillnaden man släcker. Eller? Vad häftigt! Kör så här, blir lite mysigt ljus. Är det här uppe vi. Vart är det vi ska göra uppdraget? Det är Strangers and Freaks, vad är det för något?
Jag har ingen aning, men inte det här typ så här knarkstället. Hoppas vi får skjuta lite folk i nillet. Åh, det är hon! Det är Doris! Vad hette hon? Det är Gris-Doris eller hon heter, från Torkel i knipa. Hej, Doris! How have you been? Oh, simply wonderful. And you? About the same. Somewhere stuck between joyful and peachy. Nice. Even in this world full of scum and detritus, it's only right that we all bear our share. Kolla rosa flamingorna i bakgrunden. Take this poor wretch on the run, desperate, alone, about to learn the true meaning of suffering. All for a few thousand bucks. Think you can find him for me? Every man has his talents, Maud, and the rigorous administration of justice is, it's one of mine. Call it sexy, a beer, man, Horace. I love you, Trevor. I'll send you his file. Vad måste jag göra, Doris? Jag kommer inte ihåg, alltså. Hon vill leave the area, det är det man ska göra åt henne. Hon vill att vi ska släcka lamporna för lite respekt mot henne. Men man skulle typ, hon sa nu, man skulle säga hitta honom. Men jag kommer inte ihåg vad... jag kommer inte ihåg de uppdragen alls. Bail bond missions are now available. Trevor will receive emails from Doris with further details. Okej. Okay. Ska vi ringa Doris och se vad, kan vi prata med henne? Jag vill ringa henne, det var så länge sedan vi träffade henne. Tänk vad pinsamt. Det är lite som så här, för man möter en kompis på stan. Och så bara säger man hej lite snabbt. Och sen så bara går man, fast man går så här åt samma håll. Man bara, ah, hej då, trevligt att träffas. Och så bara går man så här åt samma håll, det är så pinsamt. Det är lite så när jag ska ringa henne. Jag är precis hängt för henne, sen bara lite awkward ringer henne igen. Doris, svara. Doris! This is Mods of Grape Seed. Please leave a message if you have any information relating to the whereabouts of unaccounted for delinquents. Oj, grym röstbrevlåda, Doris. Ska vi ringa henne igen och bara... Bara hör hennes schyssta röst igen. Nice. Alltså den här bilen, jag känner mig som världens coolaste snubbe när jag kör den. Med Trevor dessutom. Kolla på den! Kolla på den! Och så lyssna bara på det här turboljudet. Helt fantastiskt. Och sen när man kollar på det här också. Det är så snyggt. De stängs av sig själva så här, och sen så öppnas de långsamt. Så coolt. Och mitt på natten. Det är nice. Men då skulle Doris som skulle mejla oss. Har vi fått några mejl från henne då? Vi har massa mail, inga från Big Parts Shipment, Turbocharger, Vice, mer. Come and join in one of nature's most exhilarating off-road races. Bring your own vehicle and push it to the limit as you attack the terrain. Okej, okay. Det är off-road race, varför inte? Nya vapen, nya delar, camp culture. Hey Trevor, I just met these... Ah, oh, det är de här nakensnubbarna med penisarna framme. They got the camp up in the mountains somewhere and they give you cash if you bring them any lost souls, ja. Sounds like easy money, they said they just want to have them for dinner! Så att man, alltså okej, okay, men det är så det funkar, man kan... Hey, it's Brad from prison! Åh, det är Brad, det är... vad heter det? Det är han som blev tillfångatagen. I början när jag spelat, när jag var uppe i... Åh, Doris mailade oss, vi ska läsa här först. Trevor, I hope you're okay, it's some time since I wrote you. Some guards... The guards say I may be soon allowed some visitors. If I'm good, I hope that you're staying out of problem. If I'm good, aha, ifall han är snäll så får han komma på besök. Jag hoppas du stannar lite i trubbel. Okej. Okay. Så Trevor tror på största allvar att Mikey är död. Alltså nu gör han inte det när han hör den här catchphrasen, men innan så... Okej. Okay. I'll have to keep an eye out for you. Så han, the quarry. Vi ska leta upp Ralf som är i the quarry, last known location. Det är där uppe. Mod, det är här uppe. Jag brukar alltid hänga där i multiplayer när jag... Här är det. Kolla här. Vi kan sticka dit sen. Jag vill kolla den här blå bilden framme, någon som har hjälp. Det är kanske någon så här vi kan skjutsa för lite pengar. Vi kanske borde göra det. Det är ingen i bilen igen. Ah! Nej, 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 det där var inte, de sköt elpistol på mig. Nej, nej, vad är hela friden? Åh nej, åh nej, nej, Trevor! Vad är det där då? Trevor, can you bail bond my business suspects last known?
Vad i hela friden hände precis? Vart vi är här vid flygfältet fortfarande. Det där var creepy. Jag tror jag såg Trevor snorra också. Jag får se ifall det var så. För jag tar till och sudda ut det. Men det där var så läskigt. Det där var så läskigt. Var det någon... Det var någon som Alltså, va? Vad för freaks finns det i det här stället? Någon som lurar in oss i bilen. Vi skulle ju gå dit och hjälpa till, liksom. Så blir det typ så här halvkidnappade och bara... Vad har vi kläder på oss? Okej, jag kanske inte såg att snorra efter allt. Jag trodde jag gjorde det i början. Jag blev så här lite chockerad då. Kommer drömma mardrömmar ikväll. Men wow! Vad det där var läskigt. Alltså, han bara... Vad elpikadoll han hade? Vart är min bil nu, då? Säg inte att han snodde den eller något. Hur taskigt var det inte det? Det var här han var. Bilen! Bilen! Vart är du? Har vi... Bilen? Alltså, det var ju här. Jo. Ja, men... Bilen! Vart är du? Jag skjuter lite skott upp. Wow, kolla på det där! Hur häftigt är inte det? Fly US, wow vad coolt! Det var ju ascoolt! Åh vad taskigt, varför sköt jag den där fågeln? Vad hemskt här! Varför vill jag skjuta en till fågel? Bara för att, varför inte? Åh vad taskigt jag är, förlåt fåglar! Men vart är min bil? Allvarligt talat, vart är min bil? Det känns ju... Hur ska jag hitta den igen? Vi bara vaknar upp på tågspåret. Bilen? Hallå? Vi borde ha köpt en sån här Find My Kids-grej till den så jag bara kan sätta på en liten GPS-track så jag kan spåra bilen vart den är. Jaha. Bilen! Nej, det är något djur där framme så vi kollar fram och vet om min bil är. Hallå, djuret? Är det en katt eller är det en jäkla kej? Nej, vad ska du? Oh, bilen! Bilen, jag ser bilen! Kompisen! Kompisen! Bilen, jag kommer! Hur mår du? Hur mår du? Du är lite skadad, men det var nog den är blodig. Jag tror det är mitt fel. Jag tror jag körde på någon biker. Bilen, jag har saknat dig, kompis! Hello! Hello, bilen! Vad hände, hörru? Såg du vilka det var som tog mig? Förde bort mig och la mig på ett jäkla tågspår någonstans. Såg du det, bilen? Nej, okej. Okay. Phew, jag lever! Jag klarade mig från tåget. Det där var dock väldigt läskigt. Oh, jetplanet! Du är kvar! Hej kompisen! Du mår bra också, den är inte sprängd längre. Hej kompisen! Vilket lyckat avsnitt! Vi fick ett jetplan, vi fick snacka med Doris. Vi dog ett par gånger, vi hittade tillbaka till vår bil. Vad härligt! Det har bara gått plus det här avsnittet. Vi fick ett jetplan och vi förlorade inte vår bil. Det är bara win-win situation right there alltså. Grymt, jag var beredd på att vi skulle tappa vår bil, så var så ledsen. Jag vet inte hur man får tillbaka mina bilar sån här igen. Var tittar man då liksom? Kan man få dem? Kan man köpa dem? Jag vet inte. Men jag ska skjutsa in den här bilen i förrådet igen. Ingen kan skada det här lilla bilkompis. Snyggt var den. Oh yeah, det där gick ju bra. Schysst. Fick ett jetplan. Det står kvar där borta. Vi måste ju använda det sen någon gång. Och så ska vi hämta en helikopter. Det måste sitta och göra. Grymt, Trevor. Snyggt jobbat mannen. Snygga Kalle. Kanske får fixa på lite kläder åt dig. I alla fall, det var allt för avsnittet. Tack så hemskt för att titta på det. Glöm inte att trycka på like-knappen och titta om det, så syns vi nästa avsnitt av GTA på Next Gen.